Västerviks IKs hemmamatcher i Hockeyettan presenteras av Västerviks kommun, Tjustbygdens sparbank, Decon Engineering, Länsförsäkringar Kalmar län. Joakim Hedblad, 5-2 hemma mot Hudiksvall och du fortsätter att producera poäng. Första målet som du gjorde idag fick en väldigt konstig puckbana. Hur kan du beskriva det där målet? Ja, mål nummer två där. Ja, jag tror den styrdes faktiskt på en av deras backar så att målvakten var lite ställd. Så jag hade väl lite flyt där då, men samtidigt så hade jag kanske lite oflyt innan. Men så det jämnar ut sig. Andra målet var nästan sovjetiskt klapp-klapp-spel där ni nästan stod 3-0 innan pucken gick in i målet. Ja, absolut. Öhman gör det bra och snappar upp en puck där och... ja. Deras killar kanske åker lite med huvudet under armen så vi kommer in fin 3-1 och Öhman och Dan står för förarbetet så att det är bara att göra det jag ska och sätta dit den i det där läget. I slutet av andra perioden uppträder en väldigt ovanlig situation för Joakim Hedblad. Du slåss? Ja, jag brukar hetta till men det var mer förr men det händer ibland fortfarande så gubben kan en. Och i tredje perioden så fullbordar du ditt Bobby Orr hattrick med ett assist också. Ja, precis där vi stod och snackade lite grann. Jag och Öhman inför där att de skulle plocka målvakten och att vi skulle chippa ut på varandra. Och, eller mittman kom ju perfekt där. Så att, ja, det var enkelt. Nu så ligger Västervik fortsatt tvåa i tabellen. Alla topplagen har vunnit. Hur ser du på de sista matcherna i Allettan Södra för möjligheten för Västervik att ta sig direkt till ett kvalspel till Hockeyallsvenskan? Ja, det ska först och främst bli skitkul att spela de här matcherna och framförallt så går vi in med bra känsla inför dem också. Då, så jag tror vi har bra chanser, absolut. Troja har passat oss bra hittills, både i år och förra året. Och Södertälje hemma kommer ju vara väldigt intressant också. Så att, men samtidigt så gäller det inte att se för långt fram utan det är 3 poäng som gäller först och främst på lördag. Då, och det är väldigt viktigt att vi just kniper poäng i de här matcherna nu som kommer så vi är med hela vägen också. Så att, ja, det ska bli spännande att se. Västervik har ju ett, ska man kalla det för ett mentalt övertag på Troja Ljungby med många segrar de senaste mötena. Vad innebär det inför lördagens möte? Ja, absolut. Det har vi och det ska man absolut inte underskatta samtidigt heller. Utan vi kommer ju åka dit med en bra känsla samtidigt som att de historiskt sett kanske inte har samma riktigt bra känsla som vi har. Då, och det kommer ju gynna oss, absolut. De kommer vara mer oroliga än vad vi är. En krona på deras hemmarink och vi kommer dit med 4 fulla bussar. Så att det kommer vara bra stöp. Lycka till och tack för idag. Tack.